Hej då huset, vi ses om 10 dagar, för nu drar vi till Bada! Woho! Och vi är på väg ner till stranden. Och det bästa med Öland, det är när man möts av den här byn. Alltså hur underbart. Jag älskar den vita sanden som är här på Böda. Det känns som att man är utomlands. Vad gör ni, barn? Det är jag har sittat fast. Jag kan visa er. Jättefina. Titta du. De är så mjuka. Vet ni, om de är röda, då bränns de. Alltså inte där. Det här är inte rött. Vad gör ni då? Gräver ni? Är det här rosa, mamma? Ja. Har ni gjort ett litet hem till maneterna? Nu ska vi åka till en restaurang och äta. Det är eldningsförbud på hela Kalmar och hela Öland. Så då får det bli restaurang när vi hade planerat grillning idag. Så det är ju trevligt det också såklart. Jag och Wilmer går till skateparken i väntan på bord på restaurangen. Ännu en dag på stranden och här sitter några av kidsen och chillar. Har ni det bra? Ja. Jättebra! Vad är det bästa hittills med Böda då? Skateparken. Cykelbanan. Cykelbanan och skateparken. Jag tycker bada. Bada. Lite olika viljor, lite olika tycken. Kolla vilken man man har som kommer med prosecco till stranden. Drick yoghurt till barnen. Woo! Där flög den. Där var den. Får jag fresta med lite prosecco? Idag kör vi after beachen från sanddynerna. Vad har hänt här? Vi har ju fast ner oss. Ja. Det är bråttom. Kan ni försöka att ta er upp då? Nej. Om det går. Skål! Skål!
du, den här var ingen bra. Ja, det var bra. Ska vi äta eller fota? Fota. Filma. Hej, Victor! Hej, Oma! Hej, Europa! Jag må hon leva. Jag må hon leva. Jag må hon leva ut i hundrade år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt liv för Jolin. Hon lever, hipp hipp, hurra, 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 hurra. Är det för ljust? Ja. Ja. Hej! Lilla gumman. Grattis! Hon kommer hit då. Alla paket ligger här, det är så trångt i din lilla säng. Du får komma ut här. Titta, där kommer en Jolin. Önskat att vara på vattenlandet. Är det kallt? Jolins födelsedag firas med en snurr. Jag har fått en sparkcykel och det är en sån här way. En rainbow kallas den tydligen. Ja. Och den är så himla cool tycker Jolin. Ja. Nu ska vi se om den funkar bra då. Och kolla här. Undrar vad som händer om den. Ja, kolla. Nu har vi 1, 2, 3. Wow! Jag älskar det. Titta, där får du också. Men, herregud.
olika färger. Wow. Tack så mycket. Vad gulliga ni är, tjejer. Hade ni köpt det för er? Jag sa att jag skulle handla mat, fast jag köpte det istället. Hon lurar dig. Har vi varit i Bödehamn och köpt massa godsaker, bland annat räkor, färska räkor, rökta räkor, massa varmrökt lax och makrill och allt möjligt gott och hummer. Så idag ska vi ha en skaldjurskväll här på campingen tillsammans med alla våra vänner. Och vi har långbord, så att det ska bli en supertrevlig kväll. Nu är det dags att